Banker som ju har haft huvudrollen i senaste veckans drama. Och lika höga räntor, lika med bra intjäning för bankerna har ju pressats nu senaste veckorna. Uppstuds igår, faller tillbaka idag. Hur ser du på att äga bank just nu? Just nu är ju extremt svårt, för vem vet hur du ska värdera dem. Det, på pappret så ser ju väldigt många banker väldigt billiga ut. Så att under förutsättning att ingenting mera inträffar så finns det säkert jättebra köplägen. Och vem vet, det kanske kommer någon stor fond och köper upp lite amerikanska regionala banker. Det vet vi inte. Men jag tror i alla fall liksom att man måste ha respekt för vad vi ser här nu. Bankerna de har det tufft, och över tiden så är det inte bra med för höga räntor heller. Det är lite lagom höga räntor är bra, så att de kan ha bra räntenetto och bra räntemarginaler. Men drivs det för långt så, och ekonomin blir sämre, då ökar också risken för kreditförluster. Efterfrågan på nya lån sjunker, så att då kan det istället vara negativt för bankerna. Så det här är en jättesvår sektor att över tiden vara långsiktig och investera i. Jo, men för det här tycker jag är spännande. Du tycker inte att bank är tryggt, utan ser det snarare som en tradingsektor. Ja, men det måste man ju nästan säga, för med jämna mellanrum så har vi ju de här riktiga katastrofåren för banksektorn med finanskriser, eller det är fastighetskriser som slår på banksektorn. Så att äga dem över decennier, det kan ju vara helt livsfarligt. Och vi har plockat med oss några grafer från Bloomberg. Det här är ju då en graf från 2007 där bankindex är orange och den vita är Stoxx 600. Så det är europeiska banker det här, ja. Ja, precis. Så vad... Nej, men köpte man banker innan bankkrisen så är man ju fortfarande en loser. Det kan man ju säga. Och det här är lite av ett återkommande tema. Du har med två grafer till. Ja, och även om man tar någonstans i mitten, jag tror nästa är från 2014, så är det ju fortfarande att övriga marknaden har gått så extremt mycket bättre än banksektorn som är plus minus noll. Mm. Men senaste året? Senaste året så kan man absolut ha varit i dem. Så det finns ju perioder när man ska vara investerad i banksektorn. Till exempel då som vi har sett nu när man börjar höja räntan. Då de börjar tjäna mer och mera pengar. Men sen kommer man in i ett läge när räntan höjs för mycket. Eller att bankerna tjänar för mycket pengar. Och då skrivs det i tidningar om att titta vad bankerna tjänar miljardbelopp. Och det blir kritik. Man kanske höjer skatterna för bankerna. Eller andra regulatoriska krav som kostar pengar för dem. Och då blir det inte lika bra längre. Men den där korta perioden kan man göra mycket pengar i banksektorn. Men inte över en längre period. Inte om man tittar historiskt i alla fall. Uffe, vad säger du? Bank som trading eller lite som en säkerhet i portföljen? Bank har ju varit i Stockholmsbörsen en underperformer i ett väldigt långsiktigt perspektiv. Då. Det har ju att göra med att man inte kan växa så som verkstadsbolag. Vi har en konsoliderad banksektor. Plus att banksektorn inte ska växa så mycket. Alltså, för det går ju att växa en bank hur snabbt som helst. Det är bara att ge lite lägre ränta till sina... Eller ta lite lägre ränta från sina kunder och sen så gå lite längre ut på riskskalan. Så liksom ökar det där. Det är ju liksom alla affärer hela tiden tillgängliga på något sätt. Och då måste man sköta det där. Det är ett komplicerat spel. Och då ska det vara en stabil aktie som inte ger så mycket. Och här senaste 15-20 åren har den gett relativt dåligt. Och förutom när vi fick den här, när vi gick från minusränta till positiv ränta, var ju fantastiskt bra för banksektorn. För då slapp de ju betala ränta för att hålla pengarna hos Riksbanken, och så kunde man få lite pengar istället, och det gjorde väldigt mycket på räntenettot, tycker jag har sett senaste kvartalen här. Sen tror jag att när vi kommer upp nu på de här 4-5% i ränta på bolånen, då tror jag liksom räntemarginalen i punkter kommer ju pressas. Så det är inte liksom bara bra att räntan stiger för en bank. Tvärtom, stiger den för mycket så blir det dåligt då, för dels blir det pressade räntemarginaler, och plus att kreditförlusterna borde ju börja synas så småningom här, och framförallt i fastighetssektorn där det är tufft nu för många spelare med de här räntorna. Så jag tror att de som hade lyckan eller liksom insikten att man skulle ligga i bank här från 2021 fram till idag gjorde det bra, men jag är inte säker på att man ska ligga kvar där just nu. En annan tanke i med alla bankfusioner, hur påverkar det på avkastningen på eget kapital? Bankfusioner brukar aldrig
bli bra, de här stora bankfusionerna. De här små affärerna brukar bli jättebra om man skulle köpa upp någon regionalbank eller sådär. Sydbank har gjort sånt där bra i Danmark exempelvis. Men en sån här fusion mellan UBS och Credit Suisse, måste ju vara ett riktigt sysselsättningsarbete, och det tar ju många, många år, och jag tror inte ens de kommer försöka sig på det där, utan när det lugnar ner sig så kommer nog UBS sälja av delar av Credit Suisse. Utan det här var liksom en nödlösning här och nu, och som inte kommer nog ställa upp. De här paneuropeiska bankfusionerna som har varit så populära liksom för ett tiotal år sedan, jag tror inte man är så intresserad av att göra sånt längre. Det är för komplicerat helt enkelt. Plus att vi har ju haft den här bankrunnen nu, att hur trogen är sina kunderna en bank? Blir det liksom, blir varumärket försämrat så försvinner kunderna, och det är klart att då ska man nog inte röra varumärket för mycket i de stora fusionerna.